Allt fler små barn i Sverige drabbas av typ 1-diabetes. Det här visar Barndiabetesfondens rapport som släpps idag. Mm. De senaste 4 åren har andelen drabbade barn i Sverige som är under 5 år ökat med hela 62%. Det är en ökning som fonden själv beskriver som alarmerande. Mm. 2018 så vårdades 284 barn för typ 1-diabetes. 2022 var samma siffra 460. Från 284 till 460 alltså. Mm. Och Sverige är dessutom det land i världen efter Finland där högst andel barn insjuknar i typ 1-diabetes. Mm. Vi säger nu välkommen till Ester Wibeck som är 6 år gammal och fick typ 1-diabetes för 3 år sedan. Visst stämmer det, Ester? Mm. Och mamma Elvira också. Mamma Elvira är här. Välkommen. Tack. Och så har vi Åsa Sturestig som är sakkunnig på Barndiabetesfonden och som tagit fram den här rapporten. Välkommen. Mm. Tack. Vi börjar med Ester med dig. Och vad är det du har på armen egentligen? Pump. En pump. Vad gör den då? Berätta. Ger mig insulin. Prata lite högre. Den ger mig insulin. Den ger dig insulin, ja. Mm. Vi noterade att den var väldigt vackert dekorerad också. Med en blomma och en nyckelpiga. Har du valt den bilden själv? Ja. Den var jättefin. Mm. Och varför behöver du den pumpen då? För jag typ ett diabetes. Mm. Och vet du när den behövs? Eller vad betyder typ 1-diabetes? Vad är det som händer egentligen? Vet du det i din kropp? Ska jag hjälpa dig? Det är när du äter någonting som har kolhydrater i sig så måste du få insulin. Men också däremellan så behöver kroppen insulin för att fungera. Alla celler i kroppen, hjärnan, allting behöver insulin för att vi ska kunna leva helt enkelt. Mm. Tänker du på att du har den på armen eller? Eller sitter den där bara? Mm. Jag sitter. Den bara sitter där. Mm. Ja. Hur upptäckte ni att Ester hade diabetes typ 1? För 3 år sedan så fick Ester en lilla syster. Och i samband med det så började hon helt plötsligt att kissa på sig igen. Gå upp tidigt på morgonen eller strax efter hon hade somnat för att kissa. Ibland kissade hon på sig i sängen och vi tyckte att det här kanske bara var ett stora syster beteende, en ny förändring i livet. Men sen började hon också bli väldigt, väldigt trött. Och det är också ett typiskt tecken på typ 1-diabetes. Men vi åkte in till vårdcentralen för att jag trodde att det var urinvägsinfektion. Jag var ganska säker på det. Men fick då chockbeskedet att det var en kronisk och livshotande sjukdom istället. Mm. Chockbesked säger du, för det är verkligen någonting som påverkar hela familjen totalt, vad jag förstår. Ja, men verkligen. Så jag hade ju en 4 veckors bebis och stannade till på vårdcentralen. Tänkte att det här blir ett kort besök och det blev istället en akutinläggning raka vägen till barnakuten och inläggning på barnmottagningen. Ja, för det var ju bara raka spåret till sjukhus och akuten. Ja, raka spåret. Jag fick egentligen inte ens åka förbi min mans kontor och hämta upp honom. Nej. Men där höll inte jag ihop och tänkte att det här löser inte jag själv utan jag måste hämta honom. Det är ju inte alla som upptäcker det här, alltså diabetes typ 1, tidigt, eller hur? För det är livsfarligt. Det är livsfarligt och det är ju just vid insjuknandet som många tvingas att få intensivvård för att man inte har fångat upp det tidigare. På ett litet barn så går insjuknandet oftast väldigt fort. Vilket gör att många har ju då sökt vårdcentralen, som ni gjorde. Men med lite diffusa symptom. Och primärvården har nog inte riktigt lärt sig att tänka på att så här små barn kan få typ 1-diabetes. Mm. Därför att i den här undersökningen som vi har gjort i vår rapport där visar det att väldigt många har sökt men de har inte upptäckt det. Mm. Utan istället blir man akut sjuk kanske några timmar senare och tvingas att få intensivvård då. Mm. Man ser på de här siffrorna vi nämnde inledningsvis att det är en väldigt kraftig ökning. Mm. Så att man faktiskt blir förvånad. Hur reagerar du på de här siffrorna? Ja, det här är ju fruktansvärt. Och det enda som kan bryta den här trenden det är att vi kommer framåt till forskningen. Och då behöver forskningen mer medel. Mm. Man ser ju att vi har kommit långt på cancersidan. Så att vi har kommit långt med att bota. Här botas 0%. Men
Jag har ju en förhoppning om att Ester inte kommer behöva vara här hela livet. Och det är också där vi fick höra när vi kom in på sjukhuset att där kommer hon inte ha som vuxen, utan där kommer att vi lyckas bota någon gång. Vi säger att rapporten är alarmerande. Varför, på vilket sätt då? Det är två delar kan man säga. Dels är de här siffrorna som kommer från Socialstyrelsens vårdregister som visar att många fler småbarn vårdas för typ 1-diabetes. Och för 40-50 år sedan så var det jätteovanligt att barn under 6 år fick typ 1-diabetes. Idag så ser vi att det springer iväg och ingen vet riktigt exakt varför. Den andra delen är ju, vi har gjort en undersökning bland och fått svar av 900 föräldrar till barn som insjuknade som små. Och de här föräldrarna får inte det stöd som man kan förvänta sig. Det är tufft för er. Kan du beskriva hur, lite kortfattat bara, hur var livet före och efter Ester fick typ 1-diabetes? Jag brukar jämföra lite grann med att ha ett ansvar för konstgjord andning. Att det är ett ständigt vaktande på Ester. Ständigt planerande. Jag har koll på hennes blodsockervärde ungefär var 50 minut. Både dag och natt. Vi är uppe 3-5 gånger varje natt för att korrigera för höga blodsockervärden och för låga blodsockervärden. Och jag har ju förstått att jag lever med en kronisk stress, väldigt underliggande. Det blir en vardag det här också, men ju mer jag tänker på det och förstår att det faktiskt också påverkar mitt liv i övrigt. Att det finns en annan ork innan och efter barn såklart, men framförallt innan och efter typ 1-diabetes. Men det här med ökningen vill man veta lite mer om vad det beror på. Vi ska koppla upp oss mot Karin Åkesson nu. Hon är barnläkare och biträdande professor i barnmedicin. Välkommen till Nyhetsmorgon, Karin. Varför ser vi den här dramatiska ökningen av diabetes typ 1 bland små barn i Sverige? Ja, det är ju en fråga vi verkligen önskar att vi skulle kunna svara på. Och det är många faktorer som påverkar om ett barn får diagnosen diabetes. Det är ärftliga faktorer men också miljöfaktorer. Och det pågår jättemycket forskning kring vad är det som påverkar vilka som får diabetes och varför är det så många som har fått det de här senaste åren. Vi har många pusselbitar men tyvärr inte alla ännu. Det har varit frågor kring om coronapandemin kan ha påverkat eftersom den här ökningen tidsmässigt hänger samman med åren närmast efter pandemin. Men tyvärr har inte jag och nog ingen annan heller riktigt svaret på det där. Hade vi det, då kunde vi kanske bota sjukdomen. Esters mamma Elvira här sa ju här precis att hon hoppas att det ska gå att bota. Har du förhoppning om det här också? Jo, jag är hoppfull också att vi ska kunna bota sjukdomen och att vi kommer att kunna göra det under Esters livstid. Det tror och hoppas jag verkligen. Men det pågår väldigt mycket forskning och det behövs ännu mer forskning för att vi ska kunna hitta de här sista delarna för att förstå orsaken till diabetes och hur vi ska kunna göra för att ingen människa i framtiden ska behöva insjukna. Men det är också intressant. Ja, det är också intressant att Sverige är i topp tvåa efter Finland på den här ökningen. Vad tänker du om det? Ja, vi är i topp i ökning, men vi är också i topp i antal små barn per 100 000 barn som insjuknar just i Finland och Sverige. Och ja, kanske är det just infektioner, andra faktorer i miljön som påverkar att det är många just i Sverige. Vi vet inte det. Det har pågått studier kring om det har med solljus att göra, med D-vitaminer, med faktorer i kosten eller andra infektioner. Men jag har inget svar precis på det idag. Tyvärr ingen annan heller. Okej, tack för att du var med oss en stund där, Karin. Om jag riktar mig till dig, Åsa, nu då. Vad är det som behövs för att det här ska bli verklighet? Forskning kostar pengar, vet ju alla. Ja, forskning är väldigt dyrt. Och
Barndiabetesfonden som jag jobbar på. Vi är den största insamlingsorganisationen i Sverige för typ 1-diabetes. Och vi delar ut 20 miljoner ungefär i år. Och i forskningssammanhang så är det försumbart. Jag tror att det som behövs också är att folk förstår att det här är inte så lätt som det ser ut. Många har fått för sig att det bara är att ta lite insulin och sen sköter sig kroppen som den ska. Men faktum är ju att för mycket insulin, för lite insulin, det kan leda till det värsta. Det kan leda till döden. Mm. Ordentlig balansgång där som man måste ha. Mm. Ja. Och man är... som jag är själv ett barn med typ 1-diabetes. Och man kämpar mot fördomar hela tiden. Därför att det är så många som tror att de vet vad det är. Mm. Fast de förstår inte och de vet inte. Mm. Det här med nattvakan, det ständiga påpassandet av ett värde som man faktiskt inte kan kontrollera. Mm. Det känns lite som att man får ett betyg på hur bra förälder man är hela tiden. Mm. Tack för att ni kom hit. Ester, mår du bra idag? Mm. Ja, det var skönt att höra. Har du skollov nu? Mm. Leder från skolan, sommarlov. Vad skönt. Ha en fin sommar. Ja, tack. Mm. Tack, ha en jättefin sommar alla tre. Tack för att ni kom hit. Tack.